Oh, där kommer en duktig tackling, Keito. Det är lite mer tid, men då kommer den snett in från bakifrån, från sidan. Så kommer Matt Keito och sätter den där perfekt i bröstet, upp och hoppa direkt. Full kontroll på han, inte medveten att den kommer heller, för han har full kontroll på pucken.